Idag hade alltså Moderata samlingspartiet sin extra stämma i Farsta gymnasium här i Stockholm. Och då avgjordes också den långa kampen om partiledarskapet. Rösträkningen har givit resultat att för Yngve Holmberg avgivits 82 röster. För Gösta Bohman 132 röster. Med de här orden av stämmoordföranden talman Leif Cassel så avgjordes partiledarstriden idag inom Moderata samlingspartiet. Den nya 59-årige partiordföranden steg under starka applåder upp i talarstolen. Jag känner mig väldigt ödmjuk inför den stora och svåra uppgift som ligger framför mig. Det var någon som, när de talade om för mig hur det här hade gått, sa att det här var en otacksam uppgift. Det är fel. Det är en mycket tacksam uppgift, en oändligt stimulerande uppgift att se till att det här gamla partiet, som idag behövs mer än någonsin i vårt land, att det partiet kan återhämta sig och fylla den uppgift i dagens samhälle som det kan fylla.